lyssna och säg efter. Hej. Hej. Hur är läget bra hej, hur är läget? Bra. Hej, hur är läget? Bra. God morgon. Vi syns senare hej då. God morgon Anna. God morgon Lisa. God morgon Anna. God morgon Lisa. Vi syns senare. Hej då Anna. Hej då Lisa. Vi syns senare. Hej då Anna. Hej då Lisa. God morgon. Vi syns senare. Hej då. God morgon. Vi syns senare. Hej då. En kaffe. En te. Ja. Nej. Tack. En kaffe? Ja, tack. En kaffe? Ja, tack. En te? Nej, tack. En te? Nej, tack. Vad heter du jag och vad heter du? Jag heter Anna. Och du? Jag heter Anna. Och du? Jag heter Anders. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Och du? Vad heter du? Jag heter Sara. Var bor på vägen i var bor du? Jag bor på Ringvägen i Stockholm. Jag bor på Ringvägen i Stockholm. Var bor du? Jag bor på Karlavägen i Malmö. Var bor du? Jag bor på Karlavägen i Malmö. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.